Välkommen Åsa Jinder. Tack. Det här har ju, det finns ju ingen bättre dag än för den här typen av svensk folkmusik. Nej, men det känns väl lite passande. Ja, vad är det för dräkt du har? Det här är Hanebo i Hälsingland. Mm. Och vad är det för medaljer? Det här är 8:e storleken, kungen. Och det här är riksspelmansmärket. Som du fick när du var spädbarn. 15. Höll på att säga. Är du fortfarande yngst i Sverige? Ja, som att ha erhållit riksspelmanstiteln på nyckelharpa. Ja. Ja. Mm. Och sen har du vuxit till det, menar du? Lite. Midsommarafton, betyder det någonting för dig? Nej, inte så mycket. Jag är inte så mycket för helger. Jag tror att dels musiker jobbar alltid nästan när folk är lediga. Så det där kommer man ifrån. Och då blir liksom en måndag eller en onsdag blir någonting annat. Och sen så var jag gift med en polis i mitt äktenskap där jag fick mina barn och han jobbade ofta på, så att jag är så liksom bort. Jag har liksom präglats bort från den här hetsen kring att och nu är det det här och vad ska du göra? Och men det låter ganska skönt, för det kan ju vara lite hetsigt kanske. Man tittar in hos oss och det är mat och mys och transar och hela middelvittan. Ja, jag tror det här skapar en hel del ångest. Ja. Då vill vi säga att vi har ju det här för de som inte får det någon annanstans, kan man ju säga också. Ja, man kan se det på alla möjliga sätt. Men du är ju själv frånskild nu också. Du är ju själv. Ja. Jag är själv. Och blir det liksom, tänker man på ett annat sätt då kring högtider? Ja, det gör man ju automatiskt. Mm. Har man etablerad familj, då blir det ju ett annat tänk, såklart. Men då, jag jobbade ju som gift också. Mm. Så att de där rutinerna är de samma. Får man skicka med en förhoppning då? Att en sån här midsommarafton, om du inte tänker hoppa kråka, så kan du ta och skriva färdigt din bok som du håller på med. Det är det jag tänker göra. Är det det du tänker ja, göra? Ja, precis. Vad handlar det precis om? Oj, jag är ju terapeut sedan 5 år tillbaka. Mm. Och sen har jag mitt egna liv. Och det här är liksom, det handlar om mod att våga tro på kärleken, tror jag. Det är en intressant historia när man, som du då, är terapeut och skiljer sig. Jag säger inte att man är i behov av terapi när man skiljer sig, men det kanske man är. Ja. Kan man se på sig själv utifrån ur ett terapeutiskt perspektiv? Eller? Nej, det är klart man inte kan. Och man kanske inte bör försöka heller? Nej, men alltså man förstår ju det man förstår om sig själv, men det hjälper ju inte att man utbildar sig i 100 år. Du har ett känslomässigt förhållande till dig själv. Och det är ju det jag inte har om jag pratar med eller en psykolog eller en terapeut, annan terapeut pratar med sin klient. Mm. Nu är det inget känslomässigt kapital i det. Utan och det är själva poängen också. Ja. Och sen i mitt jobb så sitter inte jag och liksom, jag ställer frågor och lyssnar. Mm. Jag sitter ju inte och talar om för folk hur de ska göra. Men tänk på det här med modet att möta kärleken. Vad möter du för rädslor hos dina klienter när du talar om de här sakerna? Jag tror att alla människor har ju tvivel på att de duger som de är och att de ska liksom kunna bli älskade som de är. Och jag tror också att det största problemet är att man inte riktigt vet vem man är. Att det är det. Och det gör att man väljer fel och att man går fel. För att man har inte undersökt sina egna värden. Vem vill jag vara? Vem är jag inför den andra? När jag har parterapi så kommer människor och liksom han, hon. Och så försöker jag liksom, du. Vad gör du? Vem är du? Vet du vem du är? Vad du behöver? Är det verkligen det du talar om för din partner? Och det är ju nästan aldrig. Dels så tänker man att människor ska förstå. Och dels är det svårt att säga, jag behöver. Mm. Men det där kan väl också vara olika ju mer man växer och mognar och vad som händer med en som människa. Ja, men jag tror att vi är människor tills vi dör. Vi har de här rädslorna och jag tror att det är liksom lite det att vara människa. Och resan kanske är att bli vän med den tanken. Mm. Att det är svårt och att man är rädd och att det ingår i livet. Ja. Måste man hitta kärleken då? Hitta kärleken? Ja. Ja, det tycker jag väl att man bör försöka. Det är roligare, det är dötråkigt att vara själv. Mm. Men man kan ju trösta sig med lite musik under tiden. Eller man inte trösta sig fel, för att musiken förstärker ju alla känslolägen som man befinner sig i. Ja, alltså konsten överhuvudtaget, ens barn. Alltså, det är inte sådär att man är nära döden för att man inte har en partner. Men det livar ju upp
Det gör det. Det, det är roligare. Man har bråka med om inte annat. Men, ja, men om, nu samtalsterapeut, du skriver. Vad är, vilken plats har musiken i ditt liv idag? Den största. I sommar exempelvis? Hur ser den ut då, alltså, rent konkret? Den, ja, just i sommar är det lite krångligt. Eftersom jag har haft annat för mig och inte. Men nu gasar vi liksom uppåt framåt. Så, på musikfronten. Och det har jag inte gjort riktigt. Jag har ägnat mig åt skrivandet och terapin väldigt mycket de senaste 3 åren. Då får vi få se fram emot det. Men kan man njuta av din musik någonstans då? Ja, man kan åka på den här Blidösundsbåten den 16 juli om man är stockholmare. Mm. Det är ju så sällan jag spelar i Stockholm så jag måste bara få säga det. Ja. Att då åker vi båt och så spelar vi lite. Vad härligt. Ja, det ska bli jättekul. Det är ju en anrik scen. Verkligen. Du, och du ska lira mer hos oss också. En vänlig grönskasrika dräkt. Åh, då kommer jag börja grina. Ja, det kommer på riktigt faktiskt. Åsa Ginde, vi är så glada att du tog din tid och kom till oss idag. Ja, men tack så mycket. Ja. Och tack. Mer av dig lite senare i programmet. Mm.